Hej, välkommen till keramiklektionen. Hej, tack, jag är lite nervös. Ingen fara, vi börjar med grunderna. Har du arbetat med lera tidigare? Nej, det är första gången för mig. Bra, då visar jag dig hur man formar leran. Först blöt händerna och ta lite lera. Okej, jag har leran i handen nu. Bra, nu trycker du leran mitt på drejskivan. Så här, Ja, precis, tryck fast den ordentligt. det känns lite kladdigt. Det är normalt, leran ska vara fuktig. Nu startar vi drejskivan långsamt. Oj, den snurrar fort. Börja med långsam hastighet, annars blir det svårt. Använd båda händerna för att forma leran. Hur trycker jag bäst? Tryck försiktigt in mitten med tummen. Jag försöker, men leran rör sig. Det är okej, det tar tid att lära sig. Fortsätt öva, snart blir det lättare. Hur lång tid tar det att bli bra? Det beror på dig, men några lektioner. Jag gillar att skapa saker med händerna. Det är det bästa med keramik. Vill du göra en skål eller en kopp? Jag vill göra en skål först. Bra val. Vi börjar med en enkel form. Tryck ner leran och gör en grop i mitten. Så här, Ja, perfekt. Nu trycker du ut kanterna. det är svårt att hålla jämnt. Använd långsamma rörelser med händerna. Jag känner hur det tar form. Precis. Känn efter hur tjock leran är. Den får inte vara för tunn eller för tjock. Hur vet jag det? En tumregel, ungefär 1 centimeter tjock. Jag ska försöka hålla det. Nu kan du jämna till kanten med en svamp. Okej, jag blöter svampen. Bra. Svep försiktigt runt kanten. Det känns mjukare nu. Ja, det gör det också vackrare. Vill du prova att göra en kopp efter detta? Ja, gärna. Det verkar roligt. För en kopp gör du en högre form. Jag ser skillnaden redan. Keramik är tålamod och övning. Jag är glad att jag kom idag. Det är jag också. Du lär dig snabbt. Kom ihåg att hålla händerna fuktiga. Ja, jag glömmer det ibland. Det hjälper leran att inte spricka. Hur länge tar det att torka leran? Vanligtvis några dagar beroende på storlek. Och sedan bränner ni den i ugnen. Ja, i en keramikugn vid hög temperatur. Då blir föremålet hårt och hållbart. Kan jag måla min skål efter bränning? Absolut, vi använder glasyr för färg. Det låter spännande. När du är klar med formen, låt mig se. Självklart, jag vill ha din feedback. Bra, jag hjälper dig med nästa steg. Tack för att du lär mig allt detta. Det är roligt att visa nya saker. Keramik finns i många svenska hem. Jag vill göra presenter till mina vänner. Det är en fin idé och personligt. Hur länge har du arbetat med keramik? I över 10 år, jag älskar det. Det märks, du är väldigt kunnig. Det är viktigt att dela kunskap. Jag ser fram emot nästa lektion. Då jobbar vi vidare med glasyr och dekoration. Perfekt, jag vill lära mig allt. Bra inställning, då ses vi nästa vecka. Tack så mycket. Hej då! Hej då, lycka till med leran.